Vi ska ta och jobba med exponential- och potensfunktioner idag. Och vi har två stycken ekvationer som vi ska börja att jobba med. Den första är lösa ekvationen x upphöjt till 6 är lika med 10. Och då är det så att vi vill ju komma åt den här sexan där och tänka efter hur blir vi av med exponenten 6. Och den lösningsmetod som vi har för att göra det här är att vi tar x upphöjt till 6 upphöjt i en sjättedel. Och det vi gör då på vänster sida likhetstecknet, det gör vi även på höger sida. Potenslagarna, de säger att om jag tar en potens upphöjt i en annan exponent så ska jag multiplicera ihop de här två exponenterna, det vill säga 6 gånger den sjättedel. Och då inser jag att ja, men då tar ju de ut varandra, det blir ju x upphöjt i 1, det vill säga det är ett x. Och på den här sidan har jag då 10 upphöjt i en sjättedel. Och det här är ju då det exakta svaret, men vi kanske vill på något sätt klura ut vad blir det som ett närmare värde. Så vi plockar fram våra miniräknare och slår in då 10. Så har vi upphöjt i knappen där. Parentes 1 delat med 6. Och sen lika med. Och då ser vi att det blir 1,47 ungefär. Så det exakta svaret har vi där och här har vi ett närmare värde. Och på motsvarande sätt om jag tänker mig någon annan exponent, x upphöjt i 8 till exempel. Och det är 10 så blir ju x 10 upphöjt i en åttondel. Det vill säga att den här exponenten syns där. X upphöjt i 13 lika med 10 så blir x lika med 10 upphöjt i en trettondel och så vidare. Så alltså. Upphöjt till 6 tar vi bort med hjälp av upphöjt till en sjättedel på båda sidor. Och här har vi det exakta svaret. Slår det på räknaren så att du får ett närmare värde. 1,47 ungefär. Vi fortsätter då med den andra ekvationen. Då har vi 6 upphöjt till x är lika med 10. Och då ser vi att då är det ju istället exponenten som är det som vi inte känner till. Och det vi gör då är att vi använder logaritmer för att få till det här. Så att vi tar 10 logaritmer på både vänsterledet och högerledet. LG 6 upphöjt till x är lika med LG 10. Logaritmlagarna, om vi minns dem, säger ju att här har vi logaritmlagarna att om jag har LG x upphöjt till p så kan jag flytta ut p och skriva som p gånger lgx. Alltså exponenten kan skriva framför min logaritm. Och det är egentligen det som är det intressanta. Det är så jag får ut den här x-et. Att jag kan plocka ut det dit. Så jag kan skriva som x gånger lg6 lika med lg10. Och logaritmen av 6, ja det är ju ett vanligt tal. Så att här tar vi bara och delar med lg6 på båda sidor om likhetstecknet. På det sättet. Delat på LG6. Och då får jag att x är lika med LG10 delat med LG6. Och här har vi det exakta svaret, men vi kan väl tycka att det är rimligt att ha någon slags närmevärde. Så då ser vi efter hur vi slår det här. Så det vi gör då är att vi tar och trycker log, som det heter på miniräkningsställ för LG, 10 delat med log 6. Så, LG 10 delat på LG 6. Och sen lika med, och då får vi det till 1,29 ungefär. Så att det exakta svaret, x är lika med LG 10 delat på LG 6 och ett närmare värde 1,29. Så att för att komma åt exponenten använder vi logaritmer som vi gjorde i kurs 2. Och då kommer vi åt med hjälp av logaritmlagarna att exponenten kan flytta ner och skriva som gånger. Och då går vi att dela fram svaret. Och då har vi löst de två ekvationerna.